du ta och tänka efter varför sitter vi alla här och stirrar på varann. Och vill du vara med? Jag är så jävla rädd för vad som ska hända när jag vänder ryggen till. Jag är så jävla rädd för vad som ska hända. Jag tänkte jag drar mig ut, jag drar ut och kollar in hur det egentligen är. Ser inte ut som precis vem som helst. Och jag såg deras blickar och var kalla som vis. What's in the heart? Jag är så jävla rädd för vad som ska hända när jag vänder ryggen till.